Går upp för trappen. Det är inte i proffsbyggare som har gjort det. Där blir bra. Är det någon av er som har varit med och vunnit alla tre kupper? I som ni har varit med på slutet? Alla? Ni byter, man blir aldrig petad alltså. Micke och Rasmus, de kör samma gäng jämt. Här kommer medaljer. Vänder om så kommer det medaljer. Och så ska ni applådera då. De applåderar ju åt er. Hur mycket, tala om hur mycket man har varit i finalen. Så slutade finalen. 4-0 typ. Ja, det är bra. Ja, man vet inte hur det går nästa år. Så. Har du fått medalj? Bra. Ser du att det är AIKs färger på medaljbanderna? Det gör att ni kommer att ha stor framgång i framtiden. FIFA att leve för vinnarna, de lever. Hipp hipp! Hurra! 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 Och så lagkaptenen, där kommer bucklan. Jag hängde. Demontränarna Micke och kom upp här hämta, Marcus, kom upp och hämta medaljer. Det finns två demontränare och de är från Blekinge bägge två. Åker alltså ner över gränsen för att lära er skåningar att spela fotboll. Det är så det funkar. Nej då, vi skojar med dem för att vi känner dem privat. De får varsin medalj också.